välkommen till Johanneskyrkan i Malmö. I Romarbrevet står det: i hoppet är vi räddade. Ett hopp som man ser uppfyllt är inte något hopp. Vem hoppas på det den redan ser? Men vem orkar hoppas om ingenting blir uppfyllt? Det är inte enkelt att bara hoppas. Samtidigt tycker jag om den här tanken, att hoppet aldrig är ute. Det finns något som kommer ske och som vi ännu inte ser. Ett hopp om att dödens makt för alltid är utplånad. Ett hopp om att kärleken besegrat all ondska och allt hat. Ett hopp om att få se Gud ansikte mot ansikte. Vi ser det inte nu, för det är ännu inte riktigt uppfyllt. Men vi hoppas, och det hoppet har kraft i sig. En kraft som kan leda oss till att agera för att närma oss det vi hoppas på. Vara del i förändringen och låta Gud ta plats i våra liv. Gud, tänd hoppet i oss om och om igen. Låt oss vara del i dina planer. Led oss. Låt oss få se positiv förändring. Visa din godhet och kärlek här och nu. Vi ber om hopp för alla som lider på olika sätt. Vi ber om hopp mitt i det mörkaste, i sorgen och i utsattheten. Du, livets Gud, ge oss liv och skänk oss glädje och frid. I Guds, den treeniges namn. Amen. Thank you.